Purjolök sår jag tidigt på säsongen, redan på vintern. De svarta fröna sprids ut i ett tråg och får växa upp. När de har blivit stora som ett aningen vildvuxet grässtrå, då klipper jag av dem och det kallas för att toppa plantorna. Jag tycker att det gör dem mer lätta att hantera och dessutom lär rotsystemet bli bättre om plantorna inte behöver försörja så mycket grönmassa. Jag toppar mina plantor i alla fall 2 gånger innan de planteras ut. Det ger kraftiga och fina plantor.